Hallå allihopa! Välkomna till Stefan Fixar! Nya som gamla! Idag tänkte jag visa hur man byter bränslefilter på sin Husqvarna Rider 214 TC som min heter. Så vill ni se hur man gör? Det är bara att hänga med. Kör vi! Yes, vi börjar med att ta loss nyckeln och ställa upp sätet. Så öppnar vi motorhuven som sitter bak. Så. Och till detta kommer jag använda en tång och en gammal handduk som jag använder för att ta upp spill med. Om det kommer bensin eller så. Så lägger han under här. Sen tar jag tången. På detta sättet klämmer ihop de här klämmorna. Kan vara lite bökigt kanske. Drar dem bakåt. Så enkelt var det. Bara dra isär. Här kommer lite bensin. Vi häller på handduken. Så. Oj. Den sätter vi uppåt. Så. Tar vi det nya filtret. Sätter på här. Sätter tillbaka klamrorna igen. Vi får något bra grepp här. Så. Så. Tar vi bort handduk. Stoppar ner huv. Sätter fast. Provstartar vi. Ska se att allting fungerar. Så enkelt är det alltså att byta bränslefilter, och det är bra att göra kanske en gång om året ungefär. Så gillar ni detta klippet, tummen upp, prenumerera gärna på min kanal, kommentera gärna i mina videos, jag tycker det är kul att läsa kommentarer, så gör gärna det om ni känner för det. Så syns vi i nästa klipp, ha det gott, hej hej!